I den här filmen så tänkte jag förenkla A- och B-uppgiften. Så jag tar och tittar på täljaren här och jag tittar på nämnaren och ser, kan jag skriva om den här täljaren? Så jag låter nämnaren vara oändrad för tillfället. Och så ser jag här, här har jag två stycken potenser, jag ska multiplicera dem med varandra. Och då kan jag ju addera ihop exponenterna enligt potenslagarna. Så att jag får 3 upphöjt till A plus 3 här. Och sedan så använder jag potenslagarna en gång till när jag tar och ser att jag har samma bas här. Och då kan jag ta potensen som finns här uppe i täljaren. 3 upphöjt till A plus 3. Och så subtraherar jag exponenten i nämnaren. Så då får jag följande. Då får jag 3 upphöjt till A plus 3 minus 3. Det är 3 upphöjt till A. Och det är svaret i A-uppgiften. I B-uppgiften så tar jag och tittar på den här delen först. X upphöjt till 2m upphöjt till 3. Det är detsamma som att säga 6m. Sedan så ska jag multiplicera med x upphöjt till minus n. Sen här under så har jag x upphöjt till 2m plus n. Täljaren här så kan jag skriva ihop som x upphöjt till 6m minus n på det där sättet. Och nämnaren låter jag vara kvar. Så. Sedan använder jag potenslagarna för att skriva ihop det här uttrycket. Så får jag x upphöjt till 6m minus n minus den här exponenten 2m plus n. Det här blir ju detsamma som x upphöjt till 6m minus n minus 2m minus n. Så jag får n upphöjt till 6m minus 2m. Det är 4 stycken m. Sedan har jag minus 1n och minus 1n till. Så det blir minus 2 stycken n. Och här ska det inte stå ett n utan det ska stå ett x naturligtvis. Sådär. Så förenklingen av det här uttrycket blir x upphöjt till 4m minus 2n.